vi kan förändra oss när vi ser att motståndaren förändrar sitt uppträdande. Sen kan vi även använda den för att kunna störa vår motståndare. Så att när han försöker bygga en bild med sina radar så kan vi ju störa från vår plattform och från flera plattformar och variera störningen. Så att det blir svårt för honom att bygga en bild av var vi är någonstans utan att vi säljer oss själva. Det kan man ju se i Ukraina-kriget när man börjar hamna i en sån här ganska svår miljö. Och kunna variera sitt uppträdande och variera teknik och uppträdande beroende på hur ens motståndare uppträder är livsviktigt. Och det måste gå med väldigt korta loopar och det är den arkitekturen vi har byggt i Gripen E. Jag heter Jakob Högberg och jobbar som ställföreträdande chefsprovflygare på Saab. Jag har varit på Saab i 11 år, nu i mars. Det var egentligen när jag var liten pojke så kunde man se framförallt drakarna när de kom i rote från Ängelholm. Så kom de och svepte förbi kusten där ibland när de hade gjort sina incidentuppdrag. Så det var väl egentligen då som tanken väcktes när jag var ganska liten. Sen försvann det i plugget. Så tänkte jag inte så mycket mer på det förrän när jag gjorde lumpen. Så var jag i Ljungbyhed, jag gjorde lumpen i armén. Men jag var i Ljungbyhed på flygskolan på en sån här förtroendemannakonferens. Och då såg jag SK-60 som startade över taket där vi satt hela tiden. Så då kände jag bara att men det där är nog någonting. Så då sökte jag flygvapnet och sen kom jag in då ett år senare. Jag var en av de sista kullarna som gjorde EFU:n i Ljungbyhed. Sen efter det så flyttade jag till Uppsala och så började jag flyga Jaktviggen på F-16 i Uppsala. Så där flög jag Jaktviggen under en period tills det nedläggningsbeskedet kom. Och då var jag en sväng uppe på F-4 i Östersund och flög Viggen där uppe också. Innan jag till slut hamnade i Ronneby när jag började min JAS-omskolning och sen jobbade jag på F-17 i Kallinge. Sen jobbade jag ett år på högkvarteret i Stockholm och jobbade just med utvecklingsfrågor för stridsflyg. Jag blev väldigt intresserad när jag fick se den tekniska biten och utvecklingsbiten av stridsflyget också. Inte bara användandet och taktiserandet. Och så fick jag frågan under den perioden om jag ville börja jobba på TUJAS, som det heter, taktisk utveckling i JAS. Och efter att ha varit där i 3 år och då jobbade jag ganska mycket mot Saab just för att Gripen E utvecklingen hade precis börjat. Så efter 3 år så fick jag jobb på Saab istället då, så gick jag den vägen och sen har jag varit provflygare här på Saab sedan dess. Låter vi den driva upp? 11 000. Godkänd luft. 60. Rollpendlingar. 10 och 5. 40. 10 000. Vissa skickar vi på provflygskola, oftast i USA eller i England har vissa varit också. Så har vi sådana som jag själv är, att man är lite mer långvägare. Jag började här på Saab och jobbade som provflygare. Och då jobbar jag mest med de taktiska bitarna. Sensorerna, vapen, beslutsstöd, datalänkar och så här. Sen allt eftersom så får man en möjlighet att bredda sig här. Så att det är en enormt bra skola, on the job training kan man säga. Så jag har gått ett antal kurser både i USA och i England för att bredda min kunskap. Men framförallt har jag lärt mig av mina äldre kollegor då. Och även om man har gått en provflygskola så behöver man jobba ett antal år på Saab och komma in i våra metoder och rutiner och så innan man är igång och gör allting. De ser väldigt, väldigt olika ut. Jag kan börja med den bästa dagen. Då samlas vi alltid varje morgon och har väderbriefing och briefing över de passen som ska genomföras under dagen. Och då blir man tilldelad en provflygning och i samband med den så är det ju ett provteam som vi säger som är engagerade. Storleken på provteam varierar väldigt mycket beroende på vilken typ av provning vi gör. Men då börjar man ser att allt finns, att vädret är rätt för den typen av provning som ska genomföras och att maskinen har den konfigurationen och att den är hel och så här. Och sen så briefar man ihop med hela provteamet. Provflygaren då, och sen så har vi en vad vi kallar för en test conductor som är den som styr provet från marken. Och en huvudprovledare som håller i själva provet då.
Sen kan de behöva stöttning av massa andra som övervakar systemet och så. Så då briefar man igenom passet, punkt för punkt vad det är som ska genomföras, vad riskerna är, vad man måste tänka på att avbryta om det inte går som vi har tänkt oss. Sen efter det så går jag iväg och förbereder mitt och de går iväg och förbereder sitt. Och sen när jag går ut, sätter mig i flygplanet och ropar upp dem på radion, då sitter de i vår kontrollrum som vi kallar för Houston då. Och där övervakar de hela uppstarten på flygplanet. Våra flygplan är ju specialutrustade så de är fulla med andra sensorer som inte finns i de flygplanen vi levererar sen. All den datan skickar vi ner då till kontrollrummet via telemetri som vi säger. Så det går ner i realtid. Och där får de även min röst så att jag behöver inte sända på radion utan jag bara pratar rakt ut i luften vad jag upplever och så när jag flyger. Sen är vi som ett team och genomför de olika provposerna som ska genomföras. Man vill göra så mycket som möjligt så att det är väldigt bränslekrävande vissa pass. Man flyger väldigt fort på låg höjd till exempel och ska göra en massa saker. Så det gäller att det här rullar på bra. Det är högt, skönt tempo och oftast en väldigt bra gruppdynamik i det här som är jävligt häftig. Och så jobbar vi oss framåt så. I många fall så har ju de i Houston väldigt, väldigt mycket att göra för de tittar ju på datan som jag skickar ner. Vi kör den i realtid mot de modellerna som vi har av flygplanet så vi ser om det är så att det börjar skilja mellan vad flygplanet gör i luften mot vad våra modeller har sagt tidigare. Och sen har de ju även mina kommentarer om det är någonting som jag tycker verkar underligt eller konstigt och står ut. Då bör man ju stå tillbaka eller i värsta fall avbryta till och med. Men så kör vi igenom passet så och sen går man hem och landar och i vissa fall så snabbtankar vi flera gånger för att det är så bränslekrävande prov och så sticker man ut igen och fortsätter och så. Och sen när man väl stänger av flygmaskinen så pratar jag med markpersonalen, teknikerna och diskuterar och skriver av maskinen på det om vi har någon rapport som vi behöver skriva på den och hur länge jag har flugit och så. Och sen därefter så sätter man sig med hela provteamet igen och debriefar. Punkt för punkt och den datan man har fått in och är man nöjd och vad vill man gå vidare med i nästa prov och så. Och sen har nästan en hel dag gått faktiskt, det är en riktigt, riktigt bra dag. En annan dag är ju att jag går till briefing. Det är tom på tavlan för min del vad gäller flygning. Och så måste jag stå och läsa massa dokumentation, teknisk dokumentation och granska det. Skriva flygprovprogram eller läsa rapporter. Så det är väldigt olika dagar. En är väldigt, väldigt bra. De andra är roliga också. Men flygning är ju det som är speciellt. Det är det. Det svåraste är nog att hitta de här svagheterna i systemet som kan dölja sig. Men som för den operativa piloten när det verkligen hettar till kommer vara livsavgörande. Jag skulle nog säga att det är det absolut svåraste. För systemet är så komplext så det kan gömma sig saker i vissa fall. Så man måste vara väldigt, väldigt noggrann så att det inte slinker igenom en svaghet i systemet som sen för krigen där ute kommer vara helt ödesdiger. Jag skulle nog säga att det är det absolut svåraste. Vissa saker kan ju vara farligt om man slarvar eller om man har fel övervakning av instrument till exempel och inte avbryter där man ska. Då blir det ju farligt. I det andra fallet så blir det ju kanske inte så farligt för mig som person men det kan bli väldigt farligt för den som ska använda sakerna i slutändan. Vilket ju är ännu värre. De är ju till för att fungera i krig i den värsta miljön. Där folk är beredda att liksom sätta sitt liv på spel och då måste sakerna funka. Så där kan det absolut vara farligt om vi har gjort bort oss. Det är en väldigt intressant utveckling, en skrämmande utveckling. Jag började 95 i flygvapnet. Hela kriget var borta. Vi övade fortfarande mot samma typ av fiende. Det gjorde vi när jag flög Jaktviggen och även när jag började flyga Gripen. Men sen hamnade vi ju i Sverige och i Västeuropa i stort.
en ganska underlig situation kan jag tycka. Man inte visste vad ska man ha stridsflyg till. Det finns ingen fiende. Man levde väldigt mycket i close air support. Det man såg amerikanerna gjorde i Afghanistan. När man ser tillbaka är väldigt bra är att man aldrig släppte den här doktrinära tanken på vad stridsflyg är bra på och vad man behöver det till. Vi kastade inte vår jaktförmåga helt, till exempel. Det är enormt viktigt att kunna värna luften och för sin egen suveränitet. Och det blir ju mer accentuerat redan 2008 när Georgien-krisen kom. Det var ju egentligen första gången som jag tror alla fick upp ögonen igen på att det är någonting som är på väg att svänga tillbaks. Och sen kom Krim och nu har det verkligen brakat lös. Så att flygplanet är rustat för att hantera det här. Det är inte så att vi behöver rusta upp någon ny förmåga, utan det finns inbyggt i både Gripen CD och även framförallt då i E. Framförallt för flygvapnet skulle jag säga så lär man ju sig enormt mycket, både tekniskt och taktiskt. För man ser ju hur Ryssland krigar nu. Det kan man ju dra jättemycket lärdomar av, både tekniskt och taktiskt. De lever ju mest inom flygvapnet, vilket de ska göra, för det är de som har den typen av underrättelseinhämtning och bearbetar. Men givetvis så kokar det ju ner till oss som tillverkare också på vad kunden, vad flygvapnet vill ha för förmågor och vad de vill axa mest eller göra små förändringar kanske. Det märks, men mer än så kan jag inte säga. Vi har ju valt att bibehålla Gripen som koncepten då. De ser ju ganska lika ut också när du ser dem på utsidan. Det är för att Gripen är en extremt bra plattform att utgå ifrån. Den är lättflugen, extremt lättflugen. Och det fortsätter Gripen med, precis som AB var när jag flög dem eller CD. Så Gripen är lika lättflugen så att piloten kan lägga sin koncentration på den taktiska, alltså att kriga med flygplanet. Man kan börja med sådana basala saker som att det går att bära mycket mer vapen och på ett mycket mer flexibelt sätt. Det är jätteviktigt för de operativa divisionerna och teknikerna att man kan variera flygplanet på ett väldigt enkelt sätt, och det gör det för motståndaren oändligt svårt. De vet bara att det finns en Gripen E på andra sidan, men om den bär 7 meteorer eller om den bär 4 Robot 15 eller om den bär small diameter bombs, det har de ingen aning om. Det blir en väldigt, väldigt svår motståndare att ha emot sig. Vår enorma styrka är att vi är överallt och vi är där fort. Vi kan addera bränslet som vi har gjort i Gripen E. Det betyder oändligt mycket också för motståndaren och för hur man taktiserar med flygplanet. Den absolut största biten, den som jag anser att man verkligen vinner kriget med, och det är ju att förstå var fienden är någonstans. Utan att man själv berättar för fienden vad man själv är. Det är ju som en katt och råtta-lek eller schackspel mot motståndare, mot andra jaktflygplan och luftvärn. Och här har vi förbättrat Gripen E avsevärt med de sensorerna som vi har fört in. Dels en ny radar, men framförallt att vi har mycket mer passiva sensorer. Vilket gör att man kan agera på ett helt annat sätt. Vilket också motståndare måste parera emot då. Inte nog med att de inte vet vad man har hängt, utan de vet inte på vilket sätt man kommer jobba eller om man överhuvudtaget kommer synas. Nästa svårighet är att kunna presentera all informationen för piloten på ett bra sätt. Och en av de stora bitarna i hoppet mellan CD och E där är ju att vi har gått från att vara fast i 3 olika skärmar till att ha en stor skärm, vilket gör oss mycket, mycket mer flexibla. Så nu kan man, när man slåss, ha en stor karta bara där vi får in all vår information till exempel. Eller man kan välja att under ett kort tag ta upp en jättestor bild från vår laserpodd, alltså som vi pekar ut mål på marken med. Så att man kan vara riktigt, riktigt noggrann och se allting ordentligt för att sen stoppa ner den och göra den lite mindre i hörnet bara. Och sen då ha kartan. Så att man kan liksom bygga behovet gentemot piloten på ett helt annat sätt. I vår sensorsvit då så har vi ju ett EV-system som i det här fallet är enormt mycket mer potent än det vi har varit vana vid. Vi kan förändra oss
när vi ser att motståndaren förändrar sitt uppträdande. Sen kan vi även använda den för att kunna störa vår motståndare. Så att när han försöker bygga en bild med sina radar så kan vi ju störa från vår plattform och från flera plattformar och variera störningen. Så att det blir svårt för honom att bygga en bild av var vi är någonstans utan att vi säljer oss själva. Det kan man ju se i Ukraina-kriget när man börjar hamna i en sån här ganska svår miljö. Och kunna variera sitt uppträdande och variera teknik och uppträdande beroende på hur ens motståndare uppträder är livsviktigt. Och det måste gå med väldigt korta loopar och det är den arkitekturen vi har byggt i Gripen ner. Someone's currently at 21, will be entering north hold at 20,000, looking for a descending shallow. Copy, just be advised, we're at 21, block 23. Understand, you're at north holding? Confirm, 21 to 23 in the north. 21 to 23 in the north, strong copy. Shallow, so far.